Idag är jag faktiskt här med en collab. Och det är med Hanni Panni här på YouTube. Och hon är en supersöt och fin och tjej och hur härlig som helst. Så kolla in hennes kanal. Jag länkar den här nere såklart. Och vi hade faktiskt tänkt att köra på varsin vårsminkning eftersom att det håller på att bli vår nu. Och jag är så himla taggad på våren och sommaren. Oh. Men det är i alla fall den här sminkningen som jag har gjort då. Och det är faktiskt bara billiga produkter i den här sminkningen. Ja, jag tänkte att alla kanske inte har en superhög budget att handla smink för. Så jag försökte helt enkelt sätta ihop en sminkning med billiga produkter. Och jag funderade länge på vad jag skulle göra för sminkning. Om jag skulle go crazy med färger. Eller om jag bara skulle köra på en neutral vårsminkning. Men det blev något helt mittemellan. Om man säger så. Så om ni vill veta hur jag gjorde den här sminkningen så häng med!